Tjena Lid Squad, har ni saknat mig? Ni har inte märkt att jag var borta, okej. Ja, det är lugnt, jag ska... Så, var har jag varit? Fredagen den 1 november så var jag, Kalle och Gustav ute sent på kvällen där vi 11:30. Vi kände några som skulle vara på en fest och det var Halloween, så vi tänkte vi kan pranka dem. Vi kan ta med massor med läskiga masker och bara gå dit och bara pranka dem, ta med megafonen och göra massor med läskiga ljud. Vi skulle inte ha gjort det. Okej, hörni, man lär sig av alla sina misstag och det här är ett... man lär sig, okej? Där vi var det väldigt bergigt. Ni kommer få se allt sen, för jag var dit idag och kollade hur det såg ut. För när vi var där så var det kolsvart, det var liksom sent på kvällen. Ingen alkohol var med i bilden, så hej, ni kan skippa det där snacket redan. Att vi var där bara för att pranka några som faktiskt var och festa där. Mycket klippor, mycket sånt. Så det som hände var att vi såg en bil. Vi trodde att en bil var på väg, så vi fick panik. Vi trodde att de skulle se oss, så vi sprang från vägen vi var på. Kalle sprang åt ett håll, Gustav och jag sprang åt ett håll. Jag snubbla, sen kom jag upp igen och sen kom jag ihåg bara att det blev svart. För det var, jag föll ner i ett litet, i en liten skarva där då. Yeah, men jag var borta ett tag, alltså det tog 30 sekunder, jag var helt borta. De fem första sekunderna var jag inte alls där, jag kände ingenting, jag var totalt borta. Sen så kom jag tillbaks och det var helt svart, det var rödgrumligt. Jag kände hur jag höll på så där. Efter typ, ja men 30 sekunder tror jag eller något sånt, vad jag har hört, så fick jag tillbaks. Då kunde jag till slut öppna ögonen och då var jag där igen. Jag hade ingen hörsel på mitt högra öra dock. Det kom tillbaks liksom, men det tog en stund. Men att jag haft lock i öra sen jag slog mig, så det är lite säkert. Men det kunde ha varit värre, all right? Här var det. Där nere föll du. Där föll du. Nej. För jag kommer ihåg här... Det var nice där. Åh nej, men fy satan vad äckligt. För jag kommer ihåg, vänta nu. Hur såg det ut? Vi stod här. Grejen var att vi skulle pranka några som hade fest nere i det där huset där. Jo, precis. Jo, där var huset. Jo. Så vi stod ju här och höll på att planera. Och helt plötsligt så märker jag och så hör jag och så ser jag att det börjar lysa där borta. Ja, just det. Ja, just det. Och då, den bilen, alltså den bilen blev ju där. Den kom ju aldrig neråt hit, men nej, sen... Jag trodde att den kom ner, ja. Ja, alltså, nej men den svängde nog där uppe. Jävlar vad sett, fan det var allt onödigt att springa, men fy fan! Så. Och så stannar vi här och tittar. Och vi höll ju på med den där... megafon. Ja. Just det, megafon. Så ja. Vi höll ju på med den typ här. Jo. Så. Jo, just det. Så vi blåste ju den. Jo. Jo, vi blåste. Och sen så bara svängde vi typ åt om. Vänta, jag stod här, du stod där. Vart sprang du? Vart hamnade du? Jag sprang hit. För det här hade jag sett först, alltså när vi kom, så såg jag det här bara, det där är bra att gömma sig bakom. Ja. För vi pratade inte om det, bara vart springer vi om det kommer någon bil? För du sa det. Jo. Du sa bara vart springer vi om det kommer någon bil. Ja. Och jag kommer ihåg att jag typ ser ner, att jag typ här emellan eller någonting. Så här och bara. Det skulle ha gått liksom. Så illa för alla tre, alltså det här. Nej. Är så sjukt. Men jag satt där uppe och var liksom ready, och allt var tyst så här. Du bara, det är för tyst. Ah, hörni, hjälp. Sådär var det. Jo, sådär var det. Jo. Jag kommer ihåg bara att jag sa hjälp till. Men jag gjorde så, fy fan vad... Ja, i alla fall, dit sprang du. Ja. Jag kommer ihåg, jag sprang igenom buskar. Jag såg bara buskar. Nej, alltså, jag tror i alla fall att jag sprang igenom här. Jag minns att jag sprang och så igenom den här rejält, bara bam bam bam, och här är det mörkt och så slår jag i foten och snubblar så här, bam, och så var det var bara upp så här. Och sen så kommer jag inga ihåg någonting mer. Nej, just det. Och du, var var du när han ramlade? Du var ju typ här. Och då hade jag liksom för mycket fart för att hinna bromsa. Så jag hoppar liksom ner. Och då prova bara, för att jag hinner liksom bromsa, så jag hoppar ner och så landar jag typ med ena foten här, sen andra liksom typ så här, så jag landar typ så här. Du hade ändå tur då, så. Jävlar, du kunde ju ha slagit i huvudet där, det. Ja men fy fan. Fy sjutton. Fy bubblan. Grej alltså, alltså. Vänta, var satt jag? Här låg du. Låg jag där? Där låg du. Och med huvudet... Jag satt typ mellan träd och berget här. Jo. Vänta, va? Så jag satt med ansiktet riktat hitåt? Jo, det låg liksom ner så här. Det gjorde du.
Hur i helvete har jag fallit då? För jag förstod inte heller var du hade ramlat. Det var ju skitmörkt också. Nej, jag såg bara hur du försvann ner här typ. Och sen låg du med huvudet där. Jag hade liksom ena benen ner där. Liksom satt typ nästan fast lite. Vänta, satt du här? Jo. Oh my god, det kändes som att du var så jävla långt bort. Du... Här snubblade jag. Sen så kom jag upp. Och då trodde jag att det bara var plant. Mm. Och så sprang jag. Och sen kom jag ihåg att jag föll. Jag har ingen minne av det. Grejen är att jag hörde hur det knakade till. Alltså det small ju till typ. Sen blev det ju tyst och då är jag bara så här, okej, okay, bra. Jag har ju typ inget. Tänkte så här, bara, nu kommer det vara någon jävla story om typ Gustav och klampa sönder någon stor jävla stock. Jag tänkte det. Det skulle inte vara förvånande. Det var en hjärnskak. Ja, fy fan. Jag var inte där. Jag var borta. Det var svart. Jag var inte alls här de första sekunderna. Ja, det betyder ju att du inte hade. Jag kan inte ha rört mig, jag har inte rört mig. Omöjligt. Vänta, nu har jag en plan här. Du snubblar upp här. Och sen ska du ut här igen, va? Vänta nu. Och då kom du liksom och tog tag där. Och så ramlade du ditåt och så slog du huvudet så här. Jo, så var det. Där. Jag kommer inte ihåg när jag landade. Hoppa härifrån. Och så tar du emot här. Ja, och så knuffar jag. Jag knuffar mig och så faller jag så. Och så är det baklänges. Jo. För att jag hade för mycket fart liksom. Jo. För jag då slår jag i bakhuvudet i. Ja. Så ska jag knuffa ner mig. Jo, och så slår jag bakhuvudet i den där liksom väggen där. Ja. Så och det så var det. Så jag tänkte också när du låg där så bara det är där du har slagit i. För jag kollade typ upp om jag såg något blod liksom. Ja, fan. Kollar jag hit, jag fattar ju ingenting liksom hur. Nej. Du bar dig åt för att komma dit i det läget. Vad i helvete gör du där nere, Linus? Där nere? Hallå, kom upp! Kom nu, vi går ner till stugan. Hallå, kom då. Kom då. Ligg där då. Jag kommer inte. De märkte inget. Det går jag och Gustav. Du får kända. Nej, det gör jag inte för att jag ligger här och mår dåligt. Jag mår lite dåligt. Härifrån. Det är nästan 2 meter. Men jag tänker om vi räknar att du hade ditt huvud där. Mm. Och med lite fart ner dit så är det ju liksom 1,5 meters dropp. Liksom. Mm. Ja, det är ungefär. Och vi lärt oss av det här då? Inte pranka när det är mörkt. Det kommer jag ju dock göra. Grejen är den att jag hade en otroligt tur i oturen. Alltså, jag kunde ha fått hål i huvudet. Jag hade ingen hål i huvudet. Jag åkte med ambulansen senare på kvällen. Jag var borta lite nu och då innan ambulansen, för Kalle och Gustav måste skjutsa ner mig till vägen så ambulansen kunde komma. För vi var i skogen, det här huset var långt upp i skogen, vi visste inga adressen. Så de skjutsade mig ner till vägen. Jag var totalt borta när de lyfte mig till bilen och sånt där. Sen när vi kom fram till ambulansen, när de kom till vägen, så var jag närvarande liksom då. För jag försvann lite nu och då liksom från olycksplatsen till vägen. Men att sen hamnade jag på akuten, sen sov jag på sjukhuset på kvällen, sen lördagen så fick jag fara hem. Och grejen är den, de tog hjärnröntgen, de har tagit huvudröntgen, hjärnröntgen på mig 3 gånger. De har inte hittat någonting, jag har inga fel med mina öron för jag har kollat hörsel och allt sånt och det är jättebra, så det kan inte vara bättre. Och mitt huvud, inga skador alls. Det enda jag hade här, det var att det var en bula och så var det skrapsår. Så jag måste liksom falla sådär mot berget med huvudet. Så inga hål, ingenting. Alltså det är sån tur. Jag är så jävla lycklig att det gick ändå så bra. För nu är det 2 veckor sedan. Och jag mår bra nu. Ni märker mitt humör på topp. Alltså jag har haft så ont i huvudet. Det försvann här i början på det försvann här i mitten på veckan. Sen gick det ner till nacken. Hade jätteont i nacken. Sen igår på torsdag så blev det bra, då började det bli bra. Den är lite öm liksom, men jag kan liksom röra den och sånt nu, så det är nice. Jag har inte fått kolla på tv, jag har inte fått vara på datorn, jag har inte fått kolla på mobil. Det enda jag har gjort är att vila och lyssna på podcast. Det har varit lite segt, men hej hörni, man får ta det. För om jag ska ha liksom kolla på tv eller någonting så ska jag få problem senare i livet. Så ja, jag tycker jag har varit duktig och nu är jag här och jag mår rätt bra. Och 2 veckor sedan och fina bananer. Grejen var ändå att de sa att jag hade fått en hjärnskakning. Det var lite seg, men 1,5 vecka. Det kunde ha blivit värre liksom. Så att jag är glad att det inte blev värre. Man ska kunna säga att jag hade änglavakt. Alltså på riktigt, jag är inte religiös eller någonting. Men alltså,
legit, alltså det kunde ha varit, det kunde ha varit så illa. Tänk om någon spetsig sten skulle varit där. Tänk om det liksom skulle varit djupare och massor med sten där nere. Jag kunde ha dött, alltså på riktigt. Och bara huvud mot sån här spetsig sten. Livet är så skört, hörni. Så fan, alltså ta hand om er där ute. Ta hand om er. Tänk efter innan ni gör saker och ting. Jag är så jävla lyckligt lottad på riktigt. Och hörni, det finns saker jag har lärt mig. Det här har gett mig så mycket. Det här har verkligen visat hur lyckligt lottad jag är och hur bra jag har det. För det finns så många där ute som säger åh, jag vill ha det, åh, jag vill ha det. Såklart, så är det för alla. Och fan, jag har så ont i axeln idag, oj. Men det kan gå över, liksom, det är något sånt. Om det är något kroniskt, då är det ju värre. Men alltså, om det är så här bara vissa dagar från dag till dag, jag har feber, hörni, det finns alltid såna som har det värre. Det finns alltid såna som har det värre. Ta hand om er. Om ni är friska så är ni så lyckligt lottade. Om ni mår bra så är ni så lyckligt lottade. Njut av livet, hörni. Njut, för fan, alltså på riktigt. Alltså, jag har lärt mig en hel del. Det har mycket som har hänt här på senaste. Inte bara det här, det är mycket annat. Allt jag har gått igenom de här två senaste månaderna, det har lärt mig så mycket. Jag är en helt annan person än om man kollar tillbaka till september. Jag kommer våga säga ifrån, jag kommer våga stå på mig. Jag kommer vara tacksam för det jag har, för dem jag har, för vem jag är. Jag vill bara checka in och säga att allt är okej, att jag är på banan igen. Det kommer en ny lead-vlogg redan imorgon, för den här är en Halloween-special. Den är liksom Halloween-relaterad. Det var meningen att det skulle komma i typ runt 2 november. Men tack för att det här hände 1 november så har jag inte kunnat redigera klart den. Men den kommer imorgon. Hörni, tack för att ni finns. Ta hand om er. Ta hand om era nära och kära. Var tacksam. Okej. Okay. Vi ses imorgon. Puss och kram, hörni. Ni är bäst. Hejdå. Aj, fan, min fot. Aj, okej. Okay.